Mina intressen är ju att spela fotboll, så jag tror jag ska ta kanske någon inriktning med fotboll och försöka utöva det. Om jag verkligen vill och jag tänker mig att jag, det ska jag bli, då lägger jag ju all energi på att jag verkligen vill. Så då kan jag nog lyckas. Om barn lyckas i skolan så lyckas man också i livet. Och det är någonting som vi har tagit med oss i hela kommunens arbete. Så skola är inte bara kunskap, utan skola handlar väldigt mycket om att utvecklas och kunna förhålla sig till sin omvärld på ett bra sätt. Alla ska lyckas innebär ju också ett synsätt som bygger på att det inte är så mycket rätt och fel. Och då handlar alla ska lyckas om att jag har någon eller några som jag diskuterar mitt vägval med, och sen att vi kommer tillbaka till rätt väg eller väljer en annan väg. Så det här förhållningssättet bygger ju på att man också kan misslyckas på vägen. Alltså om man misslyckas så kan man ju bara göra saken bättre, kan man ju se det. Man kan ju vända och se det positivt. Och att man lär sig av misstaget man gör. För att målet är att jag ska lyckas, och då ska jag också få hjälp att komma tillbaka till ett annat sätt att lyckas. Jag tänker så här, att alla ska lyckas innebär ju att man får med alla på något sätt. Alla lyckas på något sätt. Sen kan ju det vara olika. Alltså, för en elev kan det ju vara att man lyckas för att man når alla de där MVG:erna. Men att lyckas för en annan elev kan ju vara att man precis sista terminen når godkänt. Att man då har klarat alla kriterier. Men det är ju viktigt att vi får med alla, så att inte någon går ut här och känner sig olyckad. Som mitt barn, för hans del då, när han går i skolan nu, så är det ju, det verkar vara mycket mer individuellt tänk idag än vad det var när jag gick. När jag gick så var det mer det här att man fick ett prov och sen kanske man gjorde ett jättebra resultat, men då gjorde de andra klasskompisarna samma resultat och så vart medlet jättehögt, och så hamnar man på godkänt i alla fall, även fast man hade kanske i princip nästan alla rätt då. Men i det här systemet så ser man till varje individ istället då, när man bedömer. Och det gör ju också att man tävlar mot sig själv då. Om jag går till min undervisning till exempel, så jag har ju svenska och engelska, så känner jag att det har blivit betydligt lättare med datorn. De eleverna som behöver stöd är det mycket enklare att hjälpa. Vi försöker också jobba så att eleverna lär varandra till att lyckas. Det är lätt att hänvisa dem till varandras bloggar och på så sätt få inspiration av varandra och se att ja, så där kan man ju också skriva eller så där kan man göra. Och på så sätt hjälpa varandra att lyckas.